Hej Johan! Hej! Du kan väl börja med att berätta vem du är så att vi människor vet vilka vi är. Ja. Johan Löfstrand heter jag. Jag är ju socialdemokratisk riksdagsledamot från Linköping. Jag är också bostadspolitisk talesperson för Socialdemokraterna och sitter i civilutskottet där vi hanterar ganska mycket av bostadsfrågorna. Och jag heter Eva Lind, jag är också från Linköping, vi är ju riksdagskollegor. Men jag sitter i finansutskottet och har ansvar för de här kommunalekonomiska frågorna som man säger. Så vi har båda intresse i de här frågorna den här frågan som vi ska prata om nu, social dumpning. Men jag tänker Johan, kan inte du berätta, vad är social dumpning först? Men social dumpning är väl egentligen ett ganska brett begrepp, men i min värld så handlar det mycket om att vi ser idag att ett antal kommuner väldigt medvetet trycker ut medborgare som man då inte riktigt skulle vilja ha i sin kommun. Och det här sker mer eller mindre frivilligt. På vissa ställen så är det kanske det enda alternativet, för det finns inga bostäder. Och då är det självklart viktigt att ha en diskussion kring hur man ska hantera frågan. Men på andra ställen så är det väldigt tydligt att det finns en strategi att man vill då att individer som har kanske lite sämre ekonomisk ställning, som är sjukskrivna, kanske har någon typ av psykisk ohälsa, att de individerna helt enkelt ska flytta till en annan kommun och att man då puttar ut dem ur kommunen. Och då kan man också se att det generellt, inte alltid, men det är ofta drabbade kommuner som redan har det lite svårt, tufft både ekonomiskt men också svårt överlag. Men kan inte du säga, varför tycker du att den här frågan är så himla viktig och varför har du valt att engagera dig i den? Jag har engagerat mig ganska mycket i frågan, för jag tycker att det blir orättvist, och framför allt är det inte värdigt för Sverige att vi ska liksom ha individer som ska bollas mellan olika kommuner. Det handlar om att vi måste ha en grundtrygghet i det här landet som ger människor möjlighet till en god bostad, faktiskt där man vill bo. Som du sa, Eva, så finns det ett antal exempel. Framför allt finns det kommuner kopplat till våra storstadsregioner, där man då väldigt liksom medvetet har jobbat med att få individer att flytta från sin kommun och bosätta sig i någon annan kommun, oftast då på landsbygd. Och jag tycker att det här i grund och botten handlar om solidaritet. Vi har människor som är utsatta i det här landet, och då måste alla kommuner hjälpas åt att ta ansvaret. Det kan inte vara så att det här ansvaret då ska ligga på ett visst antal, vissa kommuner. Sen kan man också lägga en politisk dimension på detta, för att det är ju inte alltid, men det är väldigt tydligt att det finns liksom många kommuner som är borgerligt styrda som har en väldigt utarbetad strategi. Och många av de kommuner som då får ta emot de här medborgarna är ju de kommuner där man har ett ganska stort socialt engagemang och redan tar ett stort ansvar. Och i och med det här då får ta ett ännu större ansvar. Och för mig så handlar det om att vi faktiskt måste dela på ansvaret i Sverige. Så kort kan man säga att det här handlar om för oss socialdemokrater är att ha ett jämlikt samhälle, både mellan individer men också mellan olika kommuner, därför att det spelar väldigt stor roll. Vad tänker du skulle behöva göras? Vad behöver vi göra framåt för att vi ska komma till bukt med detta? Nej, men alltså man ska nog ändå konstatera att det är en väldigt komplex fråga, för att det är ju ändå så att vi har bostadsbrist i många av våra storstadsregioner, och samtidigt så ser vi att väldigt mycket av det som byggs idag är ganska dyrt. Så det första som jag tror är viktigt att ta med sig, det är att vi har ju ett kommunalt bostadsförsörjningsansvar idag, det vill säga kommunerna ansvarar för att det finns bostäder för sina medborgare. Det ansvaret måste skärpas. Och vi måste till att alla kommuner bygger bostäder åt alla. För idag är det väldigt tydligt så att i vissa kommuner så bygger man bara väldigt exklusiva bostäder. För att man då vill attrahera en viss grupp av människor i den kommunen. Och då kommer vi ju få en väldigt stor skillnad mellan kommuner. Så att det första man måste göra, det handlar om att skärpa bostadsförsörjningslagen och få alla kommuner att ta ett mycket, mycket större ansvar att bygga bostäder åt alla inkomstgrupper. Så det är väl en av de frågorna som jag tror är viktig. Den andra frågan, det handlar ju om att jag tror i förlängningen att
vi måste ha någon typ av fördelning. Antingen så måste staten ta ett större ansvar för att liksom fördela kostnaderna på de här utsatta individerna, eller så måste vi se till att få alla kommuner att ta ansvaret. Och då kan det ju finnas både morötter och piskor som gör att alla kommuner i Sverige tar ansvar för individer som har det lite tuffare på ett eller annat sätt. Så att det finns olika tillvägagångssätt, men det ena handlar om bostadsförsörjningsfrågan och det andra handlar om att tvinga kommuner i förlängningen faktiskt att ta ett ansvar. Och eventuellt skärpa lagstiftningen om det behövs. För ja. Tolkningen för många är ju att det inte är tillåtligt att göra så här. Men det prövas ändå, och om det skulle vara så behövs en skärpning av lagstiftningen kanske, att inte tillåta det här. Göra det tydligare. Ja, och framförallt så handlar det om att få ett system där kommuner inte, för idag tjänar vissa kommuner väldigt mycket pengar på att faktiskt göra så här. För man behöver då inte belasta sin socialförvaltning på det sättet som man kanske har gjort tidigare. Utan man puttar över de kostnaderna till en annan kommun. Och här i förlängningen så tycker jag att om det visar sig, för det är precis som du säger Eva, den här frågan har ju inte testats fullt ut. Om det skulle visa sig att det här är möjligt, då tror jag att vi måste gå in och göra en förändring i lagstiftningen. För att vi kan inte ha ett system där man kommer bolla svaga människor emellan sig, utan alla kommuner måste ta ett ansvar för sina medborgare. Och det sätter ju också människor i väldigt obehagliga situationer, för även om en del kommuner, för att det där har vi ju sett, både när vi har läst men också när vi har pratat med människor, för det har vi gjort, som har hamnat i den här situationen, så säger ju en del kommuner, vi tvingade inte. Men de här människorna känner sig ofta tvingade. Att flytta, då får du ingen hjälp eller du får inget stöd, och då känner man sig tvingad, och det här kan ju också spela stor roll, att man egentligen trivs där man bor men behöver flytta till en annan kommun fast man inte vill det eller ja, så att det här spelar ju roll för människor. Men jag vill också bara undra, för du har ju skrivit en del artiklar, någon har vi skrivit tillsammans, och du har också varit på nationell media ganska mycket nu, och du får en del mothugg, det är en del som blir lite arga, och varför blir de det? Jo, men jag hade ju skrivit några artiklar här för några veckor sedan som handlade framförallt om hur ett antal Stockholmskommuner har agerat, och då så finns det ju borgerliga företrädare. Jag hade till exempel någon moderat företrädare som jag hamnade i svaremål med, som då menade att det här i grunden bara handlade om att man inte ville att då migranter eller andra skulle gå före i bostadskön. Och visst är det så. Vi har ett bostadssystem idag där man står i kö för att få en bostad. Så att jag har full respekt för att frågan är inte enkel. Men grundproblemet för de här Stockholmskommunerna är ju att de väldigt medvetet bara bygger bostäder för människor som har en god etablering i samhället. Och den typen av system kan vi inte ha. Utan alla kommuner måste ta ett ansvar att se till att det finns byggbar mark. Att det finns möjlighet att bygga bostäder även för grupper som kanske har lite lägre inkomster. Och det är där jag tror den stora skillnaden i synsätt är. Att vi kan inte ha kommuner som bara ska plocka russina ur kakan. Det vill säga bara se till att attrahera de absolut mest väletablerade i samhället. Och sen så ska andra kommuner få ta ansvar för övriga. Utan alla kommuner måste i samhället faktiskt ta ett ansvar. Och det här tror jag är i en stor regions perspektiv oerhört viktigt. För många av de individer som faktiskt finns i det här samhället måste ju få plats även i liksom en borgerligt styrd kommun. Så att jag tror att det finns en ganska stor skillnad i vilket synsätt man har på människor. Och det är väl det som egentligen gör det lite ruggigt ibland. Att man liksom spelar ut människor mot varandra. Och i frågan om huruvida man gör det här frivilligt eller inte, så är ju tyvärr den bistra sanningen att man i vissa fall till och med nästan har lurat människor att skriva på ett förstahandskontrakt någon annanstans och sen i stort sett gett dem en bussbiljett till den här kommunen för att på så sätt liksom övervälta de här sociala kostnaderna på en annan kommun. Så att det finns oerhört många olika sätt som man har gjort det här på, och det skapar en irritation hos mig. Ja, och ibland väldigt
dåliga bostadsförhållanden i de fastigheter som de flyttas till. Och det är en fråga i sig som vi kanske kan återkomma om, Johan. För jag tänker att vi stannar där. Det är ett jätteintressant och viktigt ämne. Jag tänker att vi stannar där om social dumpning. Och så uppmanar vi alla som ser det här att skriv gärna. Tyck, ha kommit tankar och inspel under här. Så tackar vi för det. Jätteroligt att få prata med dig, Johan. Detsamma. Tack så jättemycket. Hej. Tack.